han var sämst. Aj, det var jag också. Alla pushar oss till kameran. Du dödade han direkt, tro mig. Fort kommer resta. Kom ner. Kom ner. Vänta, kom igen här. Hallå, jag dödade det med typ 3 HP. Hallå, jag står ju och använder medkit här. Jag vet, det kan väl lite ta tillbaks. Eller? Vad sa du? Vet du man är diktad tillbaka? Ja, det vet jag. Men jag tänkte att tillbaka, kan du göra det? Du var tur, du skrämde livet i mig. Jag vill ta Minis eller Linus. Ta 2 då. Visst. Är de döda? Ja, nej. Det är fler. Jag fixar ena. Toppa. Alltså, ta inte looten, jag ber dig. I have best aim in this game. Jobbes. Första gången byggde jag. Clip that shit, please. Alltså, clip det snälla. Jag bapar dem alltså. Såg du min snygga bygge borta, eller? Nej. Du skulle sett när jag bapar dem personerna, alltså brusch. Jag kör med en AR, en shotgun. Plus en sniper, det är det man behöver ha. Hur många kills har du? My gang is clock to the headshot. My gang is good to the... Jättelite. Jag har 4. Jag har 7. Står här i Santan på hotbox. Glider i en bil som har hot drop. Klipp ut. Var är du? Trevligt, vi får besök. Jag ska nog skapa hans kompis. Kommer Rizzo. Nej, det är du behöver inte göra. Var det han andra personen jag knockade?
där. Det är turn off to trick to the headshot. Klick tack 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 till honom. Ledsen tror jag. Ha? Det är inga i salty. Du sa ledsen först. Ja, jag sa fel. Boom. Så du sa vad man sätter. Okej, okay, det är inga i salty för inga har lootat här överhuvudtaget. Där finns det en kista. Du visste folk här? Nej. Jo. Jag hörde några skjuta. Det var jag som sprängde. Nej, men jag hörde några skjuta. Det gör jag också. Men... Efter har det sprängt. Hur är det här? Vad är de två? Då är det klock, då är det nock, då är det hörnock. Så är det säkert när klock, då är det törden. Inna baby, då är det hörnock. Please don't kill me, då är det så. Då räcker det här av mig, fucking fine. Tycker ni att Jarvis ska bli rättvatan att han blir bannad? Eller vill han ska inte bli bannad? Jarvis, vet du vad face Jarvis är? Jo. Han är bannad. Åh, gött. Är det gött? Varför är det gött? Nej, det är det inte. Tänk om du hade tjänat 25 miljoner på Fortnite och blivit bannad och inte att du, din YouTube-kanal med 2 miljoner prenumeranter blir bannad om du lägger ut en Fortnite-video. Tycker du att det är gött? Nej. Nej, och det har hänt han. Du är fan tråkig den här. Kom inte till mig. Jag ska, nej, jag ska döda dem själv. Ska vi försöka quickscopa, eller ska du döda dem med barsnipe? Åh, jädrar! Hur långt fram är de egentligen? Bögar försöker ha ihjäl mig också. Aj! De är duktiga! Rädda mig! Så det är ju hesom. Kan inte du vänta på mig någon gång? Han är grym! Är du död? Är du död? Hur kunde han snipra mig när han är där? Ingen aning. Ready up.